Hallå kära, kära juridikelever. Nu är det ju dags för kursen privatjuridik. Och jag tänkte här i några korta filmer säga någonting lite kort om kursen. Och bland annat prata lite om kunskapskraven såklart. Men först så ska vi ju prata lite om vad kursen innehåller. Privatjuridik, det är precis som det låter, en kurs som riktar sig till oss som privatpersoner. Det finns fler juridiska kurser. Det finns en kurs som heter affärsjuridik och den riktar sig då till affärsfolk. Ja, vi säger kanske företagare. Och den kursen läser man ju om man läser på juridikinriktningen på ekonomiprogrammet. Privatjuridik läser ju alla som läser ekonomiprogrammet. Sen kan man ju välja den som individuellt val till exempel på vissa skolor och sådär också. Det här är en praktiskt användbar kurs. Vad betyder det då? Jo, det betyder att vi har användning av kursen i vardagen, i vår vardag. Förhoppningsvis väldigt lite i vissa avseenden. Vi kommer bland annat prata straffrätt. Och det är alltså brott och straff. Om jag blir utsatt för ett brott eller om jag utsätter någon slash samhället för ett brott, vad händer då och så vidare. Den delen kanske vi hoppas att vi slipper så mycket som möjligt. Men det är faktiskt bara en del utav vad kursen privatjuridik innebär. Vissa kanske tänker att juridik är just brott och straff. Och det stämmer ju, men det är bara ett så kallat rättsområde. Kursen privatjuridik innehåller många rättsområden. Jag har inte i huvudet exakt hur många det är, men det är väl en 12, 13, 14 stycken sådär. Kanske. Jo, typ. Vi kommer ju beta oss igenom de rättsområdena. Vissa med lite mer fokus och andra lite mer översiktligt. Sådär. Vi hinner inte riktigt allt, men kursens centrala innehåll, det vill säga det som är definierat i våra styrdokument, vad vi ska gå igenom. De rättsområden som finns med där, ja, de måste vi på något sätt beröra. Och vissa tar vi lite mer översiktligt medan vissa grottar vi ner oss ordentligt i och lär oss mycket om man säger så. Och här kommer vi då till rättsområden som är mer praktiskt användbara än förhoppningsvis straffrätten. Nämligen familjerätt till exempel. Vad händer när jag flyttar ihop med någon och blir sambo? Blir mina prylar min sambos prylar? Vad händer om vi separerar? Successionsrätt finns någonting som heter. Då tittar vi på arvsrätten. Ja, men vad händer om någon i vår närhet avlider med dess egendom, det vi kallar kvarlåtenskap? Vi ska titta på hur fördelar vi kvarlåtenskapen. Konsumenträtt, där bland annat konsumentköplagen ingår. Vad har vi för rättigheter och skyldigheter när vi agerar som så kallade konsumenter? Och konsument, ja det kommer vi prata jättemycket om vad det är, men det är liksom när vi som privatpersoner till exempel handlar varor i en affär. Det är ett exempel på när vi agerar som konsumenter. Och då är det ju superviktigt att känna till vad vi har för rättigheter och skyldigheter. Och det tar vi också upp i den här kursen. Bland annat lite skadeståndsrätt och lite avtalsrätt. Lite hyresrätt, lite fastighetsrätt, lite arbetsrätt och så vidare. Nu bara kommer jag inte på alla. Men ni märker att det är många rättsområden och vi tittar på dem var och en för sig såklart. Men vi kommer titta på dem med samma metod. Och det är här juridik tycker jag blir så oerhört spännande. Dels är det praktiskt användbart, men sen är det också en ny metod för oss. Vi har jobbat alla år i skolan med den samhällsvetenskapliga metoden eller olika samhällsvetenskapliga metoder, till exempel olika naturvetenskapliga metoder. Men nu kommer en ny metod in, den juridiska metoden. Och den kommer vi få lära oss här. Det vill säga, hur gör vi när vi löser juridiska problem? För det är i grunden det som är juridik, att lösa problem. Och det är det vi kommer jobba med i den här kursen. Så när vi till exempel tittar på konsumenträtten, ja då tittar vi på olika typer av case, alltså juridiska problem. Och så försöker vi lösa dem med hjälp av den juridiska metoden.
Och det här kommer vi ju titta mer på nu i början av kursen, vad som är den juridiska metoden och vad vi har för källor till exempel när vi löser juridiska problem och så. Ja, jättespännande kurs tycker jag, men jag är väl lite partisk i och för sig. Jag hoppas att ni också ska tycka att det är spännande. Och ni hittar ju mina inspelade lektioner, antingen om ni har någon form av detaljerad planering som ni har fått av mig, där mina lektioner finns i en viss struktur. Annars så hittar ni också de här i min YouTube-kanal. Bra! Jag går vidare lite snart här med lite kunskapskrav. Då blir det kanske lite tråkigare här igen. Men jag hoppas att jag har sått något slags intressefrö här nu så att vi har något att bygga vidare på. Bra!